Hej och varmt välkomna till ännu en kvantastrologisk rapport med mig, Ivar Kristoffersson och min firma Soul Warrior Energy, Själens krigare. Hoppas midsommaren har varit riktigt bra för er. Jag har vilat och tagit det lugnt, det har varit jätteskönt. Nu handlar det om perioden mellan fullmånen i Stenbocken och nymånen i Kräftan från den 23 juni till den 5 juli 2024. Och för den här perioden ska jag ta en runa. Eh, det här är då... Eh, jag slår upp den, tror jag. är runan i vers, idegranen. Runan för transformation, förändring. födelse som energi som liknar Plutos. Idegranen är Europas äldsta träd, den kan bli upp till 2000 år. Det är en ganska oansenlig gran, men den är livskraftig. Finns på Omberg och Gotland och Öland i Sverige. Ava's, idegranen, på nytt födelse och transformation. Och sen ska jag också ta ett drakkort från den här perioden. Den här leken av Diana Cooper. I träddrakens år i kinesisk astrologi. Och det här är luftdraken. Luftdraken. Hjälper dig att resa eh, dig över det jordiska. Och eh, det står här att du ska kommunicera ärligt. Ge inspiration och hopp. Se livet från ett högre perspektiv. Luftdraken. Och... Eh, det är det som tvillingarna hjälper oss med, men nu har vi ju gått in i kräftan, tecken, djupet av livet, känslorna. Skorpion är kanske är det allra djupaste, men kräftan är väldigt, väldigt mycket känslor. Det är vatten och det är sommar som är på väg. Och nu har vi inte bara solen där, vi har också redan som är Merkurius som går före här i kräftans stjärntecken. Och Kräftan har utsatts, det är du det feminina, det, det, det kompletta horoskopet får oss när vi kommer till kräftan. För då har vi haft både eld i väduren, jord i oxen, luft i tvillingarna och sen då kräftans vatten. Eh, Och Här finns det en, en stor svårighet för oss och det är att överbrygga mellan stenbocken och kräftan för här har det skurits av. Så här. Och därför har kräftan utsatts för förtryck under patriarkatet från stenbocken. Och eh, eh, satt upp ett skal. Eh, den gamla symbolen för stenbocken var sjögeten för flera tusen år sedan. En get med en fiskskatt för att symbolisera vikten av den här kontakten mellan kräftan och stenbocken. Kräftan är den inre verkligheten, stenbocken är den yttre holografiska verkligheten. Och här har vi lurat att tro att de inte hör ihop, att det finns separation, dualitet i vår värld, när allting egentligen är polaritet. Och det viktiga här nu i kräftans säsong är att verkligen låta känslorna finnas, eh, visa sig. Alla känslor är värdefulla. Eh, där de undanstoppade, undantryckta sakerna i oss som smärtar. Det är känslor som ligger lagrade i vatten, i muskler, i kroppens organ och så vidare. Och låt... När, om man tittar på ett barn i, när de slår sig, de gråter och sen går det över. Det är så med oss också. Vi behöver gråta för allt det vi har råkat ut för. Släppa taget, omfamna oss själva och låta känslorna befrias. Och detta är vägen då till den nya tiden, till den här befrielsen, när den inre verkligheten kan speglas fullt av den yttre verkligheten, när inte hjärnan och allt det vi tolkar sitter i vägen. Jag ska ta och öppna en karta här för den här perioden. Ja, det är en jättefin verkligen och det är högtryck på väg. Det är batterierna nu. Eh, fyll på din kropp med energi, med vitaminer, med liv. Eh, och här har vi då eh, ett nedslag som jag har gjort för att planeten Neptunus, den stora spirituella eh, styraren av... Eh, Fiskarna ligger ju alldeles, alldeles i slutet på fiskarna och kommer inte att gå in i väduren just nu. Här har vi Neptunus. 29 grader, 56 minuter. Men eh, nästa år så kommer Neptunus tillsammans med Saturnus att gå in i vädurens tecken 2025. Det blir en enorm nystart. Men nu så vänder Neptunus precis innan den ändrar sig, vill inte riktigt passera över den här väldigt viktiga tröskeln men i zodiaken, från fiskarna till väduren. Avslutningen fiskarna och nystarten väduren. Och Neptunus har en bana på 160 år, kanske 14 år i varje tecken. Saturnus har en bana på 28-29 år eh, <hör> runt i zodiaken. Eh. Den andra, nej förlåt. Eh, Neptunus vänder den andra juli, ja. Och eh, på kvällen där, men det, det sker under flera dagar. Och innan dess så vänder Saturnus. Jag ska se om jag kan få fram det. Mm. Jaha. Ah, ja, eh, Vi kan klara oss med den här kartan faktiskt. Tekniken var inte riktigt med mig idag. Mm. Jag har ju tagit paus. Eh. Vi har då Neptunus här som vänder och ni ser att det är ett litet R på Saturnus också. Båda dessa giganter i det yttre eh, vänder. Saturnus vänder den 29 juni. På kvällen där och Eh, Neptunus vände den 2 juli. De vände faktiskt vid nästan samma tidpunkt, fast för olika dagar. Det skiljer bara en minut, knappt mindre än det. Det var intressant faktiskt. De följs åt de här båda. Som sagt var, under 2025 går de in i väduren. Men nu först ska de göra en sväng tillbaka i fiskarna. Och eh, det påverkar oss, inte som de personliga, Merkurius, Venus, eh, Mars. De påverkas jättestarkt när de är retrograder. Men det påverkas långsiktigt det här. En mer inåtvänd reflekterande energi för att upptäcka vår verklighet Saturnus och upptäcka vår spiritualitet Neptunus. Och våga lita på det som finns i intuition, det som finns under ytan i det här samhället. Eh, vi har en beskrivning i förra årets kalender så står det om de, de retrograda planeterna. Ja i årets dock, 2024. Förlåt, det kommer ut förra året. Där står det Saturnus är retrograd 29 juni till 15 november. Den går från 19 grader i, till 12 grader i fiskarna. tillbaka till 12 grader. Och Neptunus är retrograd från 2 juli till 8 december. Den går från 29 grader till 27 grader i fiskan. Eh, och det här... Eh, leder då till en, en chans för oss att fördjupa vår spiritualitet. Eh, det som också händer här är ju att solen rör sig från noll grader i eh, kräftan. Och det var då eh, midsommar, sommarsolståndet, när solen går in i kräftan och vi har kräftans eh, kräftans period, kräftans säsong. Och före solen så går Venus och Mercurius igenom kräftan här. Och vad som händer sen då efter den här perioden, den 6 juli, så har vi en, en nymåne i kräftan som sker exakt vid stjärnan Sirius. Och Sirius, stjärnan Sirius och konstellationen som den hör till, stora hunden, är den viktigaste i kräftans, i kräftans region. Sirus är den stora moden. det är hemmet för drottning Isis. Det är, och Isis ligger mittemot solen här under första delen av den här perioden. Drottning Isis som helade sin make Osiris. Och Osiris finns just nu vid Pluto, väldigt, väldigt nära Pluto, transformation. Det här visar då att vi nu, som drottning Isis, det feminina helar det fragmenterade maskulina energin i den här världen. Det är ett helande genom att det maskulina ska förändras från att vara utåtriktat våld, hot, konflikter, överreaktioner, allt möjligt detta, till att vara en sann gudomlig kraft och handla för det feminina, för gudinnan här i världen, för omtanke, medkänsla. Och faktum är att kräftan är det som hela jorden, hela mänskligheten är på väg emot. Eh, att vi ska öppna upp mellan stenboken och kräftan och att vi ska nå den här medkänslan, den här förståelsen för livet, för känslorna. Eh, som kräftan står för, som Sirius står för. Sirius är ju den ljusstarkaste stjärnan på natthimlen. Eh, och det här visas då genom planetariska noder. Eh, månens noder, de finns här. I, de använder vi i västerländska historier jättemycket. Södra norden är nu i eh, vågen och norra norden är i väduren. På väg mot en självständighet här, hitta hem till det. Eh, men alla, planet, alla planeter har planetariska noder. Och de yttre, Pluto, Saturnus och Jupiter, de har alla södra noden i stenbocken och norra norden i kräftan. Och det visar att under hundratals år här i den här perioden som är nu så går vi från det patriarkala stenbocken till den nya tiden, Vattumans tidsålder, så innebär också att hjärtat får vara med och att känslorna får vara med och att vi öppnar upp till den här medtanken, medkänslan, empatin för livet, för kärleken, först och främst till dig själv och sen till andra. Att stå upp för livet här på jorden och för känslornas betydelse att få eh, levas ut. Eh och lämna då den här hjärnkontrollen som har varit under det patriarkala systemet och den här missuppfattningen att vi lever bara en gång, att vi lever i det yttre, det viktigaste och så vidare. Den inre verkligheten är kräftan och den yttre verkligheten är stenbocken. Nu är det dags att vi kopplar ihop dessa båda. Vi har resurserna i oss. Det är dags att börja manifestera. 2024 är ett att manifestera rikedom och ändligheten här på jorden. Att lita på livets eh, eh, kraft, att vi får det vi behöver. Eh, det är inte det lättaste. när Jag har stora utmaningar inom det området. Eh, vi har då mass här i Oxen som gjorde under den här perioden. Och eh, eh, månen går ju hela vägen runt nu. Från stenbocken sen till vattumannen, fiskarna, väduren, oxen. Och när Neptunus blir retrograf så är månen vid Plejaden och vid Sedna här. Eh, fantastiskt nog. Och är på väg upp mot Jupiter som är vid Aldebaran eh, Och tvillingarna är ju väldigt tätt med stjärnor. Det är inte så många i eh, kräftans Men det finns en del andra än Sirius också här. Canopus. Argonavis, det stora skeppet som står för romantik och kärlek. Vi har Stora björnen, slutet på Kräftan också. Eh, och eh, eh, vad jag vill säga mer är att njut av sommaren, njut av livet. Våga vila, våga ta hand om dig själv. Ge dig själv ny energi, ladda upp dig själv. Hela den fragmenterade maskulina energin i dig. Vi behöver alla göra detta för att det är eh, så stora brister i det här att vi inte förstår det inre och det yttre, att vi projicerar utåt på andra Det som är vårt eget material och vi behöver sluta med detta, sluta handla i, med affektion, ilska mot andra och så vidare och ta hand om livet, kärleken och eh, förändra allting inifrån oss själva. Så att eh, var rädd om dig själv, ta hand om dig själv och utnyttja den här perioden för att ge värme och kärlek till dig själv. Tack. Ja förresten, eh, jag behöver ge det till mig själv också, givetvis. Eh, och den nya kalendern kan du förbeställa, gör gärna det så hjälper du mig med tryckerikostnaden. Du kan läsa om det är på min hemsida. Soulwarrior.se eller på min Patreon. Gå också gärna med i min Patreon. Där finns en, en lång video om Sirius. Och Drottning Isis. Eh, den nya kalendern kommer att se ut så här. Vi kan, kan ta... Framsidan. Eh, kommer att se ut så här. Och den kallas inre succé 2025. Och där finns det en, dagboksdel också, men den är förändrad så att det finns mycket mer plats att skriva i den här nya och samtidigt är det samma eller lite utökad information om planeterna och stjärnorna här, i den här. Den här är skriven av Emily Walles, en influensa, utav mig, den astrologiska, utav Yvonne Frank Månsson, förlagschef på Siljans Småsson med en, en, fina texter om livet här på jorden och den på nyttfödelse som vi nu gör när vi stiger in i den nya tiden. Eh, Förbeställ den och då kan du få en gåva av mig. Eh, och sen det går att beställa rapport och vägledning via horoskop också. Eh, Se information under eller på hemsidan min. Så att välkommen utnyttja mina tjänster och ta hand om dig själv i den här magiska tiden som är sommaren som är på gång och som kommer att bli varm nu framöver. Tack!